Välkommen till ett nytt avsnitt av Utesändaren. Och det var ju jättelänge sedan sist. Och dessvärre har sådär familjeliv och annat satt käppar i hjulet. Och det har varit ganska omöjligt för mig att få något, eller ha någon fritidssysselsättning överhuvudtaget. Som det ser ut nu. Så det är bara jobb och familj och allt det där. Men jag tänkte ändå nu när det är semester sådär att få gjort 2-3 avsnitt som är mer friluftsrelaterade. Och i detta avsnittet så tänkte jag berätta lite mer om min erfarenhet av att ha på mig fotlappar, eller fleecefilt fotlappar, i nästan varje dag i en månads tid, alltså i drygt hela semestern då. Och en fotlapp ser ut, ja, är på det viset. Just den här är grön då. Det är trevligt. Den är ungefär 60 gånger 60 cm. Jag tror att den är det. 65 kanske. Centimeter, och den är gjord av en fleecefilt. Jag har ju förevisat här ett tidigare avsnitt som finns länkat i beskrivningen eller vad det nu är. Och då av en svart IKEA fleecefilt tror jag det är. Och jag har använt den typen av fleecefilt flera gånger då, men inte så lång tid i sträck. Eller stort sett varje dag som jag gjort nu då. Och det här är en, ja, den här är helt ny, oanvänd. Och på mig på fötterna så har jag två då, eller ett par som jag använt i drygt en månads tid. Och till de här fotlapparna och min erfarenhet av det och vad jag tycker om det, jag tycker det funkar fruktansvärt bra då. Så jag tar upp vad jag använder på mina hälar för att förebygga skoskav. Och i mitt fall så får jag nästan uteslutande skoskav just på hälen, och det är ju ganska vanligt att man får det. Och jag har använt lite allt möjligt, allt från, vad kallas det, moleskin och sporttape och allt möjligt. Men nu under flera års tid då, så har jag uteslutande använt fixeringstape. Och det är en ganska tunn tape som har, den har papper som man får dra bort då. Men de sitter väldigt bra, speciellt om man då sätter på dem först och så sätter man på en innerstrumpa. Och sen fotlappen ovanpå det. I detta fallet så har jag bara fixeringstape på hälarna och fotlappen då. Och så har jag vandrat runt här i, ja, rätt så stökig terräng i ungefär, vad blir det, 1,8 kilometer om man får tro min stegräknare då. Och i de här friluftsrelaterade avsnitten så tänkte jag att nu ser jag lite nytt kit på mig och så där. Där är Helcontex chest pack, eller Numbat chest pack eller vad den heter. Och det är så jag har nu under en tid då burit de essentiella prylarna, vattenreningsfilter och ja, det där som är mer essentiellt kanske man kan säga, och lite verktyg och första hjälpen kit förstås, kompass, ja, stegräknaren och sådär. Jag går igenom innehållet där i ett senare avsnitt. Det kommer att börja åska och ösregna när som helst, så jag plockar av mig skorna för att visa mina använda fotlappar helt enkelt. Så, jag har valt att ha fotlapparna ganska högt upp. Och ja, om regnet smattrar mot duken så är det just på grund av att det börjar regna. Det här är en 5-11 sko. Det börjar bli lite... Det får bli det blir. Jag tänker att det får bli blött. Det är en lättare känga som andas väldigt bra. Den är definitivt inte vattentäpp. Jag satt den innan. Och det här är en 220 eller typ 2 paracord eller sånt där. Så den är inte... Sånt kan hända om man missar den. Så kände inte jag alls. Men på det viset. Och där har jag fixeringstejpen. Alltså den här då som jag klippt och tejpat. Nu kan man kanske inte förevisa det i regnet då, lite jobbigt. Och så här ser den då använd fotlapp ut, som är använd i en månad. Jag har vägt de här, alltså om man sliter ut någonting och flisen släpper ifrån det så borde den förlora vikt efter ett tag då. Och det här paret har inte förlorat ett enda gram, vad jag har kunnat mäta upp då. Ja, den här köksvågen som jag mätte på är inte sådär jättebra. Den väger ungefär 130 gram, den här lappen. Och jag har, ja, i förebyggande syfte så jag sytt runt kanterna. Jag tror inte riktigt man behöver det. Den här
den liksom, den sprätter inte upp sig så. Men som man ser så blir det, den är lite uttänd i mitten där hälen har varit. Men i övrigt så är den inte lika tjock som det var i början. Den har blivit betydligt plattare och då gör det att den får plats lättare i skon då. Och ja, den har inte slitits märkvärt alls. Det var ju himla trevligt. Att inte ha innerstrumpa på när man har fixeringstejp, det kan ju göra att man sliter upp. Att fixeringstejpen lossnar, men de är ganska lätta att få av med fixeringstejp då. Så jag brukar ha innerstrumpa på, sen har jag fotlappen över det. Här kan man ju få hälen på fyra olika ställen, så man sliter dem jämnt. Och det gör ju att de håller ju då, teoretiskt längre. Så som jag gör är att jag viker över ena hörnet så. Och sedan det. Och får in under foten. Så där viker in den. Man ska ju den här fläten då, som när jag tog av dem så hade ju det gått upp där. Det är sånt som kan, jag märkte inte alls det. Jag har ju vandrat ganska mycket, jag har inte känt något att det har liksom fått någon skogsskav eller sånt där. Och den här delen då ska gå runt. Den vill liksom gå åt lite olika håll så, men det bör vara på det viset. Att man får lite väck och sådär, det tycker inte jag är något, det märks inte liksom när man har dem i skorna. Men det gäller att se till att få en bra häl, som, där man inte har väck på hälen. Och sen gäller det att ha skon som man ska ta på sig i närheten. För man måste hålla ihop det här, då måste man ju ta skon i andra handen. Och ja, man får hålla ihop hela strumpan och försöka liksom lirka på det och hålla det fortsättningsvis. Och sedan få ner foten. Då, så. Och ja, när man väl har fått ner foten i skon så är det ju bara att snöra kängorna då. Med trädda två gånger genom de hålen, vilket är alltid en smart grej att göra, för då håller det, den nedre den delen, kan man få lite, slipper att det går upp så att säga. På det viset, det tar ju tag då jämfört med vanliga strumpor att få på sig de här då, vilket kanske min fruga har klagat på sådär ibland. Man ska ut och sedan så tror jag, ja det är så konstigt, så konstiga strumpor, det tar så lång tid. Och ibland så kanske det tar lång tid. Men ja, som ni ser, det behöver inte ta så lång tid egentligen. Så bökigt är det inte. De här kan man välja att ha så. Jag gör det för att då håller den här, de här byxorna håller de kvar så. Om man har kortare byxor eller shorts eller något, så kan man ju vika ner det här in under skon. Och det har jag gjort när man varit ute, ja, jag var ute på stranden och så vidare, och då hade jag på andra skor eller kängor också då, för man måste ha högt skaft på de här egentligen. Att ha låg skor, det går inte, utan det är kängor som gäller. Men så, den modellen ungefär. Och sen har den här byxan har dragkedjor här. Det var detta lilla korta avsnitt om fotlappar och fixeringstejp. Min fråga till er är om ni har prövat fotlappar i någon betydande omfattning. Och har ni inte gjort det så rekommenderar jag er att göra det. Speciellt då när det finns sådana här slitstarka flisfiltar idag. Istället för de traditionella bomullsfotlapparna då, som var förr. Och den här flisfilten kommer från Röda Stjärnans eller Miltex sovsäck. Flissovsäck tror jag den heter, eller flisfilt. Ja, den kostar ju typ 250 spänn eller någonting. Och jag tror jag fick gjort 3 eller 4 par fotlappar av den. Till nästa gång, 73, slut, klart slut.